Då ska vi se. Då ska vi göra om beräkningen, men att vi ska titta på Elins fond här. Så från början så satte hon in 12 000 och efter 5 år så hade den ökat till 18 000. Så jag skriver här då antag att den årliga förändringsfaktorn är x, och så tar jag 12 000, multiplicerar med den årliga förändringsfaktorn, upphöjer till 5, och så får jag det till 18 000 kronor. Så då får vi dividera med 12 000 på båda sidor, så får jag x upphöjt till 5 är lika med 18 000 genom 12 000, sådär. Och det här 18 000 genom 12 000, det är lika med 1,5. Så x upphöjt till 5 är lika med 1,5. Och så tar vi femte roten ur. Där ska det egentligen vara likhetstecken. Och så sen femte roten ur 1,5. Och så x är ungefär lika med. Där kommer ungefär lika med. Femte roten ur 1,5. Så där så får jag det 1,084. Så där. Vi kan skriva, ja, vi låter det stå så där. Och så gör vi om det där till en procentuell förändring. 1,084 är lika med 108,4%. Och så sen så har vi då 108,4% minus 100% är lika med 8,4%. Så svar, det motsvarar en årlig ökning på 8,4%.